Jeg gjør ikke en gang til. Ja, men siste gangen. Så ta, nu tar han. Ja, ett, två, tre. Jag visste det, du tog inte igen. Ta ju inte, det är roligt. Du tar ju inte. Ja, på filma. Filma! Uka bunka! Vad säger du nu? Jag får ju inte. Dömmar dig. Det är Vilgi. Det är Vilgi. Det är på livvåg.